Välkommen till sommar med fröken Vithatt. Idag är det den 2 augusti 2023 och tiden går. Vi har svensk sommar, den bjuder på spridda skurar kan man säga. Det är sol och det är varmt och sen är det regn och sen är det kallt. Ja, ungefär som när jag var liten. Det är ändå härligt med sommar. Ser ni min vackra bakgrund idag som Mats Larsson har gjort? Idag ska vi faktiskt prata om Afrika. Afrika. Och det här är lite det jag förknippar Afrika. Jag läser ju den här boken med Naomi Campbell, En blomma i Afrikas öken, när jag var, jag vet inte hur gammal jag var. Men jag blev väldigt berörd av det där. Hela historien där. Med sand och öken och salt. Och nu när vi vet vad hon är involverad i så... Jag vet inte om det där var sant överhuvudtaget faktiskt. Men... Ja, det... Det är intressant... Och Ryssland har ju en väldigt stark position i Afrika. De älskar Ryssland. De menar på att Ryssland är det som står emellan barbarerna som bara parasiterar på deras länder och deras frihet. Det är Ryssland. Och därför är det väl extra viktigt i det här landet som har sin grund i nazismen. Att få alla att vara rädda för ryssen och hata Ryssland. Det som jag slås av, det är när jag såg här ett möte mellan Eritreas president, Isaias Afewerki. Och Putin, Lavrov var med och det var flera med. Men det var hur han fick prata till punkt. Det var ingen som avbröt, det var ingen som... utan det var bara, om man tittar på Putins minspel så var det menande blickar. Och hans röst var viktig för Putin, det märktes. Han fick tala till punkt. Han fick berätta hur han kände. Och nu ska vi se. Den här då, Isaias Afewerki. Han blev president 24 maj 1993. Och först var han omtyckt. Och sen har han väl börjat säga emot. Så att nu har han fått mycket kritik från omvärlden för bristande mänskliga rättigheter i landet. Vi får tänka på att vad är det de har gjort i... Tänk dig hela konflikten där mellan Eritrea och Etiopien. Nu ska vi se. Omvärldens syn på presidenten var optimistisk åren efter självständigheten. Och Eritrea framhölls som ett exempel på den positiva utvecklingen i Afrika. Men relationen mellan Afewerki och Meles Zenawi, Etiopiens premiärminister, och Afewerkis forna allierade blev hastigt sämre. Vilket sedermera eskalerade till det eritreansk-etiopiska kriget. Och det var ju då, det kom ju väldigt många till Sverige då, från både Eritrea och Etiopien. Synen på regimen idag, 2022, var det här skrivet då, är väldigt annorlunda. Afewerki har fått ta emot kritik från omvärlden för bristande mänskliga rättigheter. Och vi ska lyssna här på vad han säger när han träffar Putin. Men jag tänkte att vi ska börja med
en TikTok-video. Det här är en afrikansk kvinna som berättar hur hon ser på saker och ting. Idag ska vi försöka sätta på oss hur det känns att leva i en region, en världsdel, som är så mycket större än Europa. Jag tror att det får plats 2 eller 3 Europa i, om det räcker, i Afrika. Det är alltså en gigantiskt område. Och du har väst som hela tiden kommer och kannibaliserar på allt det du har. Nu ska vi lyssna på den här underbara kvinnan. As far as I'm concerned, since we met you people 500 years ago, look at us. We've given everything. You are still taking. It's true. I mean, where would the whole Western world be without Africa? Our cocoa, our timber, our gold, our diamonds, our platinum, our whatever. Everything you are is us. I am not saying it, it's a fact. And in return for all of this, what have we got? Nothing. Anti-personnel indoctrination against ourselves. If you go and cook your horrible diseases like AIDS, you say it is us. You brought us tuberculosis. We didn't have this big cough until white people came here. In exchange for Africa giving Europe 500 solid years of our people, I mean, not Europe, the Western world, of our human beings to work your canes, to dig your gold, to take in gold itself, diamond, I mean, you know, fish, peanuts, palm oil, everything. In exchange for that, we have got nothing. Nothing. And you know it. Nothing. And you look upon, you know, so white folks look upon us like monkeys. It is true. It's in your literature. Some of your best thinkers have said this about us. Have you heard of the, I mean, all these Germans? Have you heard? Okay. Yes. They said, Lord Burton, yes. People like that, they said, we don't even have the brain of animals. That's what we've got from you people. But don't you think that this is over now? Over where? Is it over? Who said that AIDS came from the green monkey? Is it over? Is it over? Well, if this is your impression, do you think that you can ever forgive us? It's not a question of forgiveness. I have nothing against you. My point is that you did and you are doing for your survival what is necessary. We can't blame you for that. The fact that we didn't do enough for our own survival and we are still not doing enough for our survival, that is not your problem. Men det hon säger här är att sjukdomar och allting, det kommer ju från, det kommer ju med, de hade inte det innan. Om man jämför dem med apor och den människosynen de har fått stå ut med och man har kommit och det hon inte sa faktiskt, men som är sant också, det är ju allt slavarbete som fortfarande äger rum i Afrika. Jag menar, jag hörde en siffra att 1% av den brittiska bilflottan var elbil. Om du ska byta ut allt det över hela världen så måste du bryta litium och så. Och då är det ju det är ju barnen som går in i de här, som bryter det här. Det är ju fruktansvärt. Och då gör vi det, för att det ska, ja. Det är ju precis så här som Torsten Ottin sa 1955. Det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare.
Och så är det ju. Men den människosyn som vi har lite till mans, den har vi blivit indoktrinerade hela livet. Så det går inte att tvätta ur det. Titta på dagis till exempel. Det finns inga skillnader på människor. Alla bara leker. Alla skrattar, busar. Det här kommer sen. Sen kommer indoktrineringen. Sen kommer hatet. Sen kommer superiortänket. Och det sitter i väggarna. Och det är klart att om vi ska då, om vi verkligen ska gå in och kannibalisera på alla deras naturresurser, deras mänskliga arbetskraft, human labor, om man ska kunna göra det så folk ändå tycker att det känns okej, då måste man ju förminska dem som människor. Man måste förminska människovärdet. Annars går inte folk med på det. Det här har jag fått rannsaka mig själv extremt mycket. Jag gjorde faktiskt en episod som heter Svensk slavarbete. Som handlade om hur tidigt Sverige var i USA. Alltså Sverige har ju varit involverad. Alltså vikingarna, nu har man ju hittat att de var där typ 800. 800-900-talet. Något sånt. Amerikanerna tänker ju ofta att deras tidräkning börjar 1776. Men då hade ju Sverige redan varit där länge. Både i Pennsylvania, New Sweden, Delaware. Hela det här området där. Och det tar jag upp i den episoden som heter Svensk slavarbete. Det är lite bra att komma ihåg det nu. Så vi ligger före när vi börjar gräva i vår egen historia. Bara kuriosa. Jag ska göra en... Carl Norberg ska vara med mig på lördag och då ska vi prata om det här med om Sverige är ett företag och så vidare. Det amerikanska företaget, vi ska prata om historien bakom det här med skatt och skattskrivning och så. Men bara som kuriosa, jag pratade med Stensö och då pratade jag om det här med världens äldsta aktiebolag. Världens första aktiebolag. Jaha nu. Nu ringer du in i liven. Ja. Vill du vara med? Nej, jag skulle prata om en grej. Vi hörs sen. Hej. Ja, han får vara med någon gång helt enkelt. Men då pratade jag just med Stensö om det här med världens äldsta företag. Och det är ju lite intressant att Stora var vid samgåendet med Enso 1998. Troligen världens äldsta ännu verksamma aktiebolag. Kopparbrytningen i Falu gruva finns dokumenterad sedan år 1288. Men är äldre. Det här är ganska långt innan 1776. Och det var också ganska långt innan Riksbanken grundades. Så att det här med... med bolag och aktiebolag och så. Jag har ju en liten annan take på det där. Än vad Carl Norberg har. Vi får se om vi kan. Vi ska inte debattera. Vi ska bara ge lite olika syn på. Jag har jobbat väldigt mycket med olika bolagsformer och stiftelser och så. Och han har ju drivit många företag och har en gedigen bakgrund inom det. Så det kan bli ett intressant... samtal tror jag faktiskt. Det var faktiskt en som skrev till mig innan vi hoppade tillbaka till Afrika, så var det en som skrev till mig ganska intressant att det här var en koranbränning i jag tror vi har inget ljud på den då. Men det här var i Norge nu den 29 juli. Och det är ju rätt intressant att det är ingen som talar om Norge. Varför talar man inte om koranbränningarna i Norge? Och varför är inte omvärlden arga på Norge? Hon skrev så här till mig. Andrea.
Sänder ett klipp till dig från koranbränningen i Oslo i lördags 29.7. Alla pratar om Sverige och Danmark, men jag hör inget om Norge. Kan det vara för att Norge inte är med i EU och därför blir muslimer inte arga på Norge? Ja, jag vet inte. Jag vet inte varför Norge är lite annorlunda. Det är ändå intressant. Jag vet att det är rätt mycket norrmän som lyssnar på den här kanalen. Så att det är intressant att inte Norge nämns liksom. Sen har ju då alternativrörelsen i Sverige har ju gått ut ganska hårt med och sagt att man tror att koranbränningarna har att göra med den här förändrade. Det var en presskonferens igår samtidigt som min live som handlade om allmänna sammankomster. Och då, nu ska vi se här. Då skrev Christian Slater, han brukar vara här i chatten, att då skrev han så här att då står det klart varför koranbränningarna är iscensatts. För att skapa acceptans för lagändringar som för oss ytterligare ett par steg mot en totalitär stat. Det där är liksom narrativet nu som alternativmedia pushar. Och den här gången så var det faktiskt, så anslöt sig Christian Slater till det här. Han är ju jurist. Och ja. Och då skriver jag så här att jag tycker att han drar helt fel slutsatser här. Enligt mig. Det här är bara min syn. Och jag diskuterar i sak här. Jag diskuterar själva koranbränningarnas syfte. Koranbränningen syftar till att isolera Sverige och kasta ut svenska parasiter och svenska parasitföretagsintressen från deras länder. Det kan också vara ett sätt för regeringen att motivera inför det svenska folket att tillämpa proposition 74. Att öppet be den främmande makt som redan belägrar Sverige sedan några år tillbaka om hjälp. Allmänna sammankomster skulle kunna användas av den djupa staten för att destabilisera Sverige. Så jag avråder alla från att delta i demonstrationer. Det ska ju vara en demonstration som knapptryckarna har och lite andra. Eller jag tror knapptryckarna ska vara med, men de vet inte ens vilka som ligger bakom. Och det är väl i Kungsan på lördag eller söndag mot NATO. Och jag rekommenderar som sagt ingen att gå på sånt här. Mig vetligen så finns det inte en enda demonstration i Sverige som inte har varit initierad, kontrollerad och finansierad av den kontrollerade oppositionen. Den djupa staten med Wallenberg i spetsen har nog inte missat att den bästa oppositionen är den man själv kontrollerar. Och jag tror verkligen inte att någon av de här demonstrationerna har varit organiska. Vi vet att de här stora som frihetsrörelsen hade, de gjorde ju alltså en dokumentär för SVT i 2 år. Så att de ville ju att det skulle vara flådigt, mycket folk liksom. Så att det gör sig bra på TV. Men det var ingen organisk. Det var ungefär som att folk bryr sig så mycket om klimatet och köper elbil. Och sen när man tar bort premien, rabatten, så är det ingen. Alltså jag menar verkligen ingen som vill ha en elbil. Så ungefär så ser det väl ut. Så skriver jag så här, jag tror motsatsen till vad Christian tror. Jag tror att vi är på väg mot en multipolär värld med suveräna länder och suveräna människor. Jag tror att vi kommer få ett rättssystem värt namnet. Ett transparent finansiellt system och ett samhälle som gynnar oss alla istället för bara ett fåtal på toppen. Nu sprider du samma dynga som alternativrörelsen, tyvärr. Ja, det är helt okej att diskutera i sak. Det här var en sakfråga och vi diskuterade i sak. Vi har olika syn på saken och jag kan absolut lägga fram min åsikt och varför jag inte tror att det stämmer. Och det tror jag är viktigt att göra nu för att det är ett informationskrig. Man slåss om narrativet här. Och den här defaitismen har ju besmittat våran vakenrörelse kan man säga. Det är väldigt många som är
nedslagna och känner att det är jobbigt och tufft. Och vi måste lyfta upp dem. Och det gör vi inte genom att sprida sånt där skit. Som, och liksom det här utgångspunkten är ytterligare ett par steg mot en totalitär stat. Men på riktigt, har vi haft yttrandefrihet? Har vi haft demokrati? Allt det här har varit, vi har haft en totalitär stat. Hur kan du hoppa ur systemet? Var ska du bo? Var ska du leva? Om du inte har ett bankkonto. Det är liksom ett shit som väver oss alla samman. Det går inte att hoppa ur det. Bara. Så vad är grejen här? Jag förstår inte. Vad är grejen? Tror vi på riktigt att vi har haft någonting som är så bra. Så att vi vill värna om det och ha kvar det. Jag känner inte så. Jag tror inte det. Och just med de här allmänna sammankomsterna. Jag menar, är de inte ens organiska? Är de betalda? Kolla på BLM i USA. De hade lagt fram tegelstenar och det var färdigskrivna plakat. Och det var paraplyer så de skulle kunna skydda sig. Allt det låg framme, så bara bussade de in folk som var betalda. Och så fick de destabilisera. Det är så de har gjort. Alltså det är inte svenskt och det ligger inte för oss att liksom demonstrera. Jag tror ingen utav de här demonstrationerna har varit organiska. Man har hela tiden haft två sidor. Och den svagare parten har man hela tiden hjälpt. Men inte så mycket så den blir starkare. Utan hela tiden har det varit, det ska vara nära så att säga. Mellan blocken ska det vara gärna 49-51. Alltså det ska vara så nära. Och så hela tiden så hjälper man båda sidor. Man vill ha den här polariteten. Man vill ha två sidor hela tiden som slåss mot varandra. Och det är klart att omvärlden inte är glada på Ryssland. När Ryssland hjälper Afrika. Här skrev ju då Urban Medin att trots pandemin och sanktionerna växer handelsförbindelse med afrikanska länder. Handeln mellan Ryssland och Afrika har ökat med 35%. Och sen har vi då Ryssland som ska ge gratis spannmål till gratis leveranser av 25 000 till 50 000 ton spannmål till Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somalia, Centralafrikanska republiken och Eritrea. Va? Så tydligen kan man ju ge varandra saker utan förbehåll. Det är ju fullt möjligt då ju. Vi ska titta på den här fantastiska Isaias Afewerki. Jag tycker han berättar också historien, vad det är som ligger bakom den här konflikten. Och det kan vara lite svårt att förstå vad han säger, så att jag har lagt på en undertext här på engelska. Jag kunde inte göra det på svenska. Jag tyckte att det var fantastiskt i alla fall. Nu ska vi lyssna här på. These are systems that are crumbling. It's only a matter of time. And the whole world will have to be prepared. Not to defend Russia, but stand with Russia. So that this hegemonistic idea will not prevail at any point in time in history. How do we design a plan? How do we fail this one without any further cost? They are printing money. They are not manufacturing anything at all. It's printing money. And this has been one of their weapons globally. The monetary system, the global monetary system controlled by dollar and euro has been used. Sanctions here, sanctions there, sanctions there, grabbing this account, grabbing that account, has been one of their tools.
This is not going to continue indefinitely. And we need a new financial architecture globally, not controlled by euro, not controlled by the dollar, not controlled by other currencies. To me, this failure of the attempt to contain Russia will immediately move to the east. Containing China is their next agenda. They may be playing a very deceptive tactic on trying to tell everyone, oh no, we have to work with China, we have to do this and that. Their miscalculation about China has proved to be wrong. They felt probably they have the technology, they have everything. The Chinese can only copy. They will never equal them. So they will contain Russia, but make friendship with China and continue taking advantage of that so that containing Russia will be easier for them to do. Now China is out of control. Containing China from Taiwan, from India, from Japan, from South Korea, from Australia, how do they do it? How will they do it? That challenge is coming next. But first they need to deal with Russia. How are they going to deal with Russia and then next move to China? How can they deal with everybody? How do they contain us? Imagine this tiny Eritrea is being contained by them. We are being punished with their sanctions every time. We have to be punished because we are not bowing. We are not bound to their conditionalities. We are a very small threat. We are not even a threat to them. But they have to contain us. Sanctions, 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 conflict here, conflict there. Now, I think we need to strategize. And I say Russia will have to leave this strategy. Russia will have to design a plan on facing this declared war. Not only on Russia, but it's a global war. And everybody should come and join Russia on this strategy. The sooner the better. The easier way we can control this hegemonistic strategy and frustrate that strategy, we give peace. Development will come. Nobody's going to bother us. Nobody's going to bully everybody. Sanction, sanction, bully, defamation, demonize, psychological warfare, sanctions. We need a strategy, an alternative strategy for this hegemonistic declaration of war. And every event, bilateral, multilateral, will have to adopt this strategy. And that's why I said during my intervention, Russia should design a strategy. It's not because Russia will have to do everything. We can make our contributions. It's a matter of ideas. How do we face this hegemonistic strategy? So that we can implement bilateral programs, technology, industrialization, agriculture, energy, water management, services, tourism, life, at all. How do we do that? Now, and we have to take this into a historical context. This is a continuation of the classical slavery. After slavery came colonialism. Slavery was exterminating populations, exterminating 9 million in the Congo, exterminating the Red Indians in North America, in Canada, exterminating indigenous population and grabbing their land, controlling. And when they control land, they have to take slaves from Africa for their cotton plantation in the United States. That was slavery, continues to be slavery as is. And then industrialization came. When industrialization comes up, it's a matter of grabbing other resources, and a continuation of slavery under a different form. Colonialism came. They had to colonize land so that they grab land, they control labor, they enslave everybody. Neocolonialism was there. The Cold War. Russia was the hope for the people of the world when the Soviet Union was there. Unfortunately, leaders in the Soviet Union made their mistakes to see the collapse of the Soviet Union, which was a historic tragedy, as you've at one point mentioned. That was a historic strategy.
in the course of the history of humanity, that was a catastrophe. And that was one of the reasons that encouraged people like Fukuyama, Huntington, to design their strategy of hegemony. Because the Soviet Union collapsed, the Soviet Union disintegrated them, they felt they can control the world for the coming 50 years, 100 years, without anyone challenging them. And that was when this hegemonistic fantasia was developed. Hegemonized. We have seen what they have done the last 30 years. It's a continuation of the same ideology of slavery. Slavery, colonialism, neo-colonialism, then hegemony. The world will have to get out of this state of affair. We are at a crossroads. We believe we are in a transition to a new world order. How do we design a new world order? How can we possibly strategize? How do we mobilize resources? How do we make people aware everywhere that this threat is there for them? And they get out of this so that they can enjoy their liberty, their freedom, their development without this hegemonistic idea. So I think this issue will have to be exhaustively addressed, and we need to come up with concrete plans. Ja, man blir så rörd. Jag blir jätterörd. Det jag blir mest rörd över, det är människosynen. Alltså hur fantastiska lyssnare alla är i rummet. Den respekt. De menande blickarna. Alla förstår. Hur många nationaliteter och religioner och länder bestod Sovjetunionen av och Ryssland idag. Det är otroligt många folk med eget språk, egna traditioner. Jag tror inte vi kan sätta oss in i det. Och när han säger här, de bara trycker pengar. Tänker man, hur kan de ha ensam rätt på det finansiella systemet? Det är inte klokt alltså. Jag skäms över Sverige. Jag skäms över väst. Jag skäms över mina egna tankar. Jag skäms över att jag har blivit indoktrinerad. Jag skäms. Alltså den här propagandan, den har nått oss allihopa, mer eller mindre. Jag såg att det var en som lyssnade som är från Eritrea. Fantastiskt. Ja, det var många som kom där till Sverige. Det är så man gör. Det är så de gör. Wallenberg och de här företagsintressena. De kommer in och skapar konflikter. Får människor i landsflykt. Och sen grabbing, som man sa här. Vi går mot en multipolär värld. Omvärlden som vi ser här kommer inte acceptera det här längre. Putin är inte vår fiende. Han är en fiende mot hegemonin. Och alla som vill ha hegemoni. Jag vill inte ha det. Jag vill att varje land ska kunna få ha sina egna naturresurser. Och hur ska man då kunna kasta ut de här företagsintressena? Och att folk ändå, ja, nej men det där är vettigt. Jag förstår varför vi inte får vara där längre. Då är ju koranbränningarna. Det ena är ju omvärlden. Omvärlden enas nu. Och det är inte bara muslimer. För det är också andra som sympatiserar med att var och en ska få tro som man vill. Att man inte ska gå in och liksom häda och skända deras tro. Och som jag sagt, jag tror ju att allt det här med religion
kommer komma i en annan dager när vi har sanningen, när vi vet. Men så lugnt och fint han pratade. Vi behöver en konkret plan och vi måste alla stå med Ryssland i det här. Ja, det var fantastiskt. Tänk hur man har svartmålat alla, precis alla andra länder. Man kallar det regimer bara, och bara du kallar det för det, så har du liksom lagt in en värdering i det som ger dig på något vis ett tolkningsföreträde, eller du visar för alla andra hur de ska tolka saker och ting. Men det här att man har gått in i länder och bara snott åt sig deras naturresurser, använt människor som arbetskraft. Det är slavarbete många gånger. Och nu har vi den här konflikten i Niger. Och det verkar ju inte... Det verkar ju inte bättre än att det är att Niger försöker. Niger försöker slå sig fri tillsammans med de andra afrikanska länderna. Och väst destabiliserar landet som vanligt. Och då tycker Afrika-korrespondenten, skriver så här om kuppen i Niger. Väldigt bra för Wagner. Militärkuppen i Niger är dåliga nyheter för en region som redan är skakig som den är. Och på andra sidan i Mali hotar den ryska Wagnergruppen. När demokratier faller så blir det en inkörsport för dem. Omvärlden har reagerat starkt på statskuppen i Niger under förra veckan. Protesten organiserades av militärledningen som nyligen tog makten. Och det är ju så här, då, om SVT skriver så här, då vet vi att det är tvärtom. Då vet vi att okej, nu kommer de. För det är liksom kuppmakare. Frankrike har fått klartecken att attackera. Det är väst som vill gå in här nu. Och Putin stödjer den här kuppen. Måste bli av med alla de här djupa staten. Presidenterna. Som egentligen bara är marionetter för västs intressen. De ledarna har ju sålt ut sin egen befolkning. Precis som svenska politiker har sålt ut Sverige. För de här globalistintressena. För hegemonin. För one world government. För att kunna flytta fram sina positioner. Men det är slut. Och det säger han. Att den här tiden. Deras fantasi. Har misslyckats. Deras strategi. Att lägga hela världen under sig. Att ha ensam rätt på att trycka pengar. Att lägga rabarber på allting. El, vatten, mat. Finansiella systemet, naturresurser, allt det har du de här västliga intressena med Wallenberg i spetsen. För jag menar, hur länge har inte Wallenbergs bolag varit i Afrika? Det är ju bara att söka på Wallenberg och så landet, eller Ericsson och landet, Investor och landet, så får man upp. Investor blir nog svårt förresten, för det är så himla många träffar på Investor. Och det är så smarta de är också. De är så smarta att döpa så att det inte ska kunna gå att indexera på internet. Men Ericsson går bra. Det kan man söka på. Och om vi bara tittar här på... Det var en härlighet efter innan. Det här är alltså de krig som
USA har skapat och de krig som Ryssland har skapat. Mm. Tyvärr var det lite dålig upplösning. Men man ser att det börjar bli rätt fullt på den sidan. Och där har vi ju Trump. Han var ju den första presidenten som inte har startat ett enda krig. Istället har han mäklat fred. Och fred är ingenting som Wallenberg vill ha. Hur ska de då kunna sälja vapen till båda sidor? Så det här med allmänna sammankomster i Sverige, knyter tillbaka till det. Det kanske inte är vanligt folk, svenskar, som bara känner att nu ska jag gå ut på gatorna. Det är inte så svenskt. Och sen om vi säger då, om man nu skulle, alltså de här folkupproren, revolutionen och så. Jag tror alla de är iscensatta. Och jag tror att det är därför Afrika har varit så försvagat. De har inte enat sig. De är inga blodtörstiga. De kan inte bete sig likadant. Däremot så har många av dem blivit utnyttjade för att få egen vinning för sig och sina familjer. Så man har mutat. Man har mutat ledare på toppen. Och det är så man alltid har gjort. Det är mycket billigare att muta en ledare på toppen än att muta hela folket. Det går ju inte. Jag hörde faktiskt om en, det var en som skrev till mig, ja, att det var en, jag kanske har berättat det här, men att det var en affärsmöjlighet på en utav öarna här i, ja, dit svenskar brukar åka som turister. Och då visade det sig att det hade börjat flytta in lokalbefolkning in i den här resorten. Och de som ägde den här resorten, det var ryssar. Och de var nu sanktionerade. Så att de hade inga pengar, de kunde inte åka dit. De fick inte. Men då visade det sig att det var egentligen inte ryssar formellt som ägde. Utan man hade åkt, man hade hittat den i Sydafrika. Och sen hade man åkt ut i en by. Så att det var 200 afrikaner som ägde den här resorten. Fast de visste nog inte att de ägde den. Det hade de ingen aning om. Utan de hade bara fått från en där att de skulle skriva på ett papper. Så den här sanningen till mig hade en strategi då för hur vi skulle kunna ta över den här. Och det var egentligen att åka och prata med den här då sydafrikanerna. Och sen åka och förmå de här 200 afrikanerna att skriva över ägandeskapet på den här lyxresorten. Och det är i det här läget som vi är nu. Så tror jag tror man ska skita i att göra sånt. Det är liksom, det är inte läge, det är inte tid. Den här egennyttan, den här att kapitalisera på andras och bara, nej, det är inte läge nu. Allting är geofensat, allting mäts i det här folkbildningsprojektet. Det vi ser utspelas är för att väcka befolkningen. Så att vi som redan är vakna, det är inte till för oss. Och då kan ju inte vi varenda gång gå in och bli liksom helt rädda och frustrerade över saker som händer. När vi vet att det utspelas för att väcka människor. Det kommer behöva bli jättedumt. Och det blir jättejobbigt om man går på varenda grej. Jag lovar dig, det är mycket bättre att inte gå på det utan förstå att det här är ett folkbildningsprojekt. Det här är en militär stingoperation. Det är planerat det vi ser. Och nu är det inte läge för grabbing. Och alla de i alternativrörelsen som håller på att tjäna pengar på att sälja bitcoin och olika kryptovalutor och pyramidspel och så. Det är inte läge. Det är inte heller läge att samla in pengar för specifika ändamål och bränna de pengarna på andra saker. Det är inte läge. Allting kommer komma fram i det här. Varenda krona kommer få redovisas i det här. Så enkelt är det. Så att vi måste ändra synsätt och vi måste börja med oss själva. Det är vi som måste
vara den här förändringen. Då måste vi förändras. Det kommer inte vara värt någonting. Oj, vad tiden går. Och så här låter det nu apropå Sydafrika då. Det här är ju rätt intressant alltså. Vi ska lyssna på den här TikTok-videon också. Us with African Growth and Opportunity Act, that if we don't arrest Putin, they are going to take away AGOA. They can take away AGOA. We are with President Putin, and we want to say to President Putin, it is not us South Africans who refused you from coming into the country. It is Ramaphosa, the coward Ramaphosa, who could not guarantee that we will not arrest Putin. We are Putin, and Putin is us, and we will never support imperialism against President Putin. Comrades, America is threatening us with African Growth and Opportunity Act, that if we don't arrest Putin, they are going to take away AGOA. They can take away AGOA and leave us with our sovereignty and leave us with our foreign policy. We must have the capacity to take a decision of our own. We call on the President of the People's Republic of China, India and Brazil not to come to BRICS summit in solidarity with President Putin. They must say, you touch one of us, you touch all of us. Så på olika demonstrationer nu runt om i Afrika så ser man alltså att de går med ryska flaggor. Ryssland har blivit, ja, Ryssland har ju då, både skänker ju spannmål och har ju avskrivit, var det 22 miljarder dollar, eller billion. Det är så, de luras ju med orden, men de har skrivit, Putin har skrivit av extremt mycket skulder. Det har Kina också gjort till Afrika. Nu är tanken att Afrika ska få bli suveräna på riktigt. De ska få behålla sina naturresurser. De ska få skapa handelsavtal med andra länder. De ska få möjligheten för första gången att inte ha den här ständiga vässlan som är där och hela tiden sprider lögner också om dem över hela världen. Det är fruktansvärt hur det är ju nazismen, det är det här Planned Parenthood, det är det är en ny tid som ligger framför oss. Och det är väldigt mycket i historieskrivningen som vi måste skriva om. Och Putin, han står ju upp för värderingar. Konservativa värderingar. Familjen, frihet. Han vill inte ha den här sexualiseringen av barn. Han vill inte ha pedofili. Han vill ha kärnvärden, kärnfamilj. Och han vill att alla i hans territorier ska få leva som de vill. Tro på vad de vill. Prata vilket språk de vill. Och
Det är inte den historien, det är inte den synen på Putin som vi får förmedlat. Jag gick förbi en tidning bara så här, sex olika sätt. Det här var då en expert som uttalade sig. Och att Putin kommer falla. Och då fanns det sex olika sätt som den här experten trodde att Putin skulle falla. Men om man tittar på alla goda relationer som Putin har. Med Trump, med Xi, med afrikanska presidenter, med Erdogan, med MSB, Saudi. Det är liksom, det är goda gubbar. Det är god stämning. Och sen känns väst, känns som de här arga vänstern, ni vet. Som vi får in också i trådar så här. Arga, så riktigt arga. Har ingen humor, förstår inte ironi, kan inte skoja. Det är liksom väst. Och den är så liten. Och den andra bara breder ut sig och är enormt. Och det är bara som den här bakgrunden. Det är bara värme, humor, självdistans, skratt. Vi vinner, hörni. Vi vinner, det är fantastiskt. Det är en ny tid. Tänk att de bröt den här makten, det här inflytandet. Och sen finns det ju väldigt många afrikanska presidenter. Det är väl 5 stycken som har blivit mördade bara de sista 3 åren, 4 åren. Och ja, sen 2019. Och jag tror och hoppas att de är i förvar. För vi vet ju att sedan 2019 har ju det amerikanska justitiedepartementet kontrollerat Ericsson. Och då har man ju alltså lagligen kunnat använda den avlyssning man bedriver. Så att jag tror att underrättelsetjänsterna, de missar inte att det är en hotbild mot en PEP. Alltså politiker i utsatt ställning. Eller en president eller så. Utan de har järnkoll på det. Jag tror att det är väldigt många som kommer träda fram. Som har blivit skyddade i det här. För att det är ju ett krig. Och vissa missar liksom att det är ett krig. I ett krig så kan du inte gå ut och säga allting precis vad du ska göra. Utan du, om vi säger att en president är död. Då måste du verkligen spela. Du måste, för att skydda dennes familj och släkt. Så måste du verkligen... Alla måste verkligen tro på, det måste bli trovärdigt att den här personen är död. Det är likadant med McAfee och alla de här. Så att jag tror att det är väldigt många som kommer träda fram i det här. Ska vi se, nu ska vi ta lite, hoppas ni skriver roliga saker i kommentarerna nu som vi kan dela. Det är så fantastiskt. Maria Ekman säger, propaganda mot Ryssland har äcklat mig. Ja, så blir det ju när vi förstår. Annette skriver också, djupa statens största fiender är Putin och Trump. Men vi som förstår, vi älskar dem. Och så är det ju. Susanne Byman-Rud skriver, det militära komplexet har en stor del i Afrika och andra länders fattiga länders situation. Att göra offset-projekt när de säljer vapen. De skapar infrastrukturprojekt som ska offset-kostnader. Ja, precis. Och inte bara det. Sen har vi ju då hur man har dränerat våra länders statskassor med alla de här bistånden. Så att man har ju liksom sugit ut resurserna från oss. Med förevändning att det här är ju jättebra för att hjälpa andra länder. Så tänker vi, men det här är ju fint. För det här, vi är ju en humanitär stormakt. Det är klart att vi måste dela med oss när vi har det så himla bra. Och alla i det här landet är ju så rika. Och har det ju så bra. Alla har ju sånt överskott i det här landet. Nej, det har de absolut inte. Och det här är en förevändning för att förflytta pengar från folket. In i sina egna projekt.
Och jag tror absolut inte att det har gått till afrikaner, utan det har gått till att muta för att kunna komma in och ta över naturresurser och strategiska lås, strategiska områden. Du har Afrika och sen har du Israel, du har många såna här lås som är väldigt viktigt för dem att kontrollera. P skriver, varje gång jag går in i en affär ser jag minst en dålig rubrik om Putin. Det är så uppenbart med hjärntvätten. Ja, det är ju det här med upprepning hela tiden. Du ska se det överallt. Du ska se det i skrift, du ska höra det. Man ska bara mata ett budskap. Och det är lite så som Trump gör också. Han säger mycket samma saker för att det handlar om att säga det tillräckligt många gånger. Så att folk förstår till slut. Alltså det handlar om att bryta igenom bruset. Och en stor del i det här informationskriget. Det är att det är väldigt mycket information. Så folk pallar ju inte bara, nej men jag orkar inte det här mer. Hur många gånger har vi inte sett vakna som har liksom varit digitala soldater, krigat med sanningen. Och sen helt plötsligt bara, jag tar time out, jag orkar inte mer. Och jag förstår det. Men vi måste liksom... Innan vi kommer dit så måste vi lära oss att sålla. Vi kan inte följa allt och lyssna på allt. Och speciellt inte motstridiga budskap hela tiden. Det går inte både att lyssna på mig, Stensö, Carl Norberg, Frans och Ståhl och så vidare. Det går inte både att lyssna på oss och lyssna på alternativrörelsen som har helt motsatt budskap. Allting de säger är tvärt emot det vi säger. Och då blir det till slut så här jobbigt. Ja, men vem ska man tro på? Jag orkar inte. Och så orkar man inte. Och det ligger en strategi i det också. De vill inte att vi ska orka. Vi ska inte orka. Och vi ska absolut inte vara eniga. Och vi ska absolut inte visa kärlek. Och vi ska absolut inte tagga varandra och dela varandras inlägg. Och vi ska inte sprida kunskap som hjälper oss att förstå hur lurade vi har blivit. Det ska vi inte heller göra. Benny Karlsson säger, jag ser hopp. Jag ser hopp inför framtiden. Ja, det gör jag också. När man ser de här ledarna som presidenten i Eritrea. Lina skriver, svenskar är självgoda. Har ni tänkt på hur vi presenterar oss för utlänningar? Undrar hur det kommer att förändras inom en snar framtid. Peter Nuva skriver, välkomna självständighet ifrån den djupa staten. Det kommer bli bra det här. Och den djupa staten också, det är lite larvigt så här att kalla det för det. Stensö har varit inne på det där, liksom att om man vill förlöjliga det och vill få det till en konspirationsteori, då ska man ha typ ett namn som djupa staten. Det handlar om att det är företagsintressen som samverkar för egen vinning på alla andras bekostnad. De kontrollerar strategiska naturresurser, vatten, finansiella systemet, allt det som du och jag behöver, el. Det är det handlar om. Och då när man säger så blir det inte lika larvigt. Det låter inte lika way out. Vi vet att det finns företagsintressen som samverkar. Vi vet att de finns på flera ställen. Vi vet att du har samma ägare bakom väldigt många företag. Och vi vet också att det är 5 företag som har styrt alla mediekanaler i världen. 5 stora företag som har samverkat för att pusha ett narrativ, för att skriva om historien, för att lura oss på olika sätt. Och det blir så fel när vi säger djupa staten. Alltså jag vill helst inte använda det. För det där är någonting. Det låter ju ändå lite bättre på. Det låter lite bättre på engelska. Men det handlar om företagsintressen som samverkar för egen vinning. Det är det det är. Och den som säger att det inte existerar. Ja. Då har man inte förstått vad det finns för företag i världen. Då kanske man har levt under en sten eller någonting. Absolut.
Oj. Hon är ett redan. Ja. Susanne Byman Ruud skriver, undrar hur många svenska ledare de har i Afrika. Tedros och somaliska premiärministern är nog inte de enda. Nej, precis. Vi vet ju att WHO:s Tedros, han har ju då en... ja, han var väl forskare. Han innehar väl en professur från Umeå universitet. Där man införde... Eller där man fick Nobelpris för gensaxen 2020. Och det, så ser det ut. Så de här kopplingarna till Sverige. Det spelar nog ingen roll vilket land du tittar på. Så att så har du de här kopplingarna. Mm. Ja, tack så mycket för idag. Tack att ni har tittat. Och... vi sätter punkt här. Vi ses imorgon igen klockan 12. Och på lördag så gör jag intervjun med, eller samtalet med Carl Norberg om skatt, skattskrivning, om Sverige är ett företag och så vidare. Och hur de här företagsintressena har samverkat. Jag avslutar här med ett kort klipp från där Putin talar om väst. Vad väst egentligen är och de värderingarna som väst har, som Putin inte håller med om och som stora delar av världen faktiskt inte håller med om. Världen vill inte ha transgender, regnbågs, det är väl pride nu också, va? Det där vill inte omvärlden ha. Sexualisering av barn. Vi vill ha naturen, familjen, att du ska få tro på vad du vill. Och att du ska få vara fri som människa. Tack så mycket för idag. Åh, härligt, Marit. Fint. Leif säger tack. Ja, vi gör så här då att vi avslutar med Putins syn på väst. Så får han berätta hur han ser på det hela. Ha det gott, ses vi imorgon igen. Многие евроатлантические страны фактически пошли по пути отказа от своих корней, в том числе и от христианских ценностей, составляющих основу западной цивилизации. Отрицаются нравственные начала и любая традиционная идентичность, национальная, культурная, религиозная или даже половая. Проводится политика, ставящая на один уровень многодетную семью и однополое партнерство, веру в Бога или веру в сатану. Эксцессы политкорректности доходят до того, что всерьез говорится о регистрации партий, ставящих своей целью пропаганду педофилии. Люди во многих европейских странах стыдятся и боятся говорить о своей религиозной принадлежности. Праздники отменяют уже. Или называют их как-то по-другому, стыдливо прячут. Саму суть этого праздника, нравственную основу этих праздников. И эту модель пытаются агрессивно навязывать всем, всему миру. Убежден, это прямой путь к деградации и примитивизации, глубокому демографическому и нравственному кризису. Что еще может быть большим свидетельством морального кризиса человеческого социума, как не утрата способности к самовоспроизводству? А сегодня практически все развитые страны уже не могут воспроизводить себя. Причем даже с помощью миграции. Без ценностей, заложенных в христианстве и других мировых религиях, без формирования тысячелетиями, без формировавшихся тысячелетиями норм морали и нравственности, люди неизбежно утратят человеческое достоинство. И мы считаем естественным и правильным эти ценности отстаивать. Нужно уважать право любого меньшинства на отличие, но и право большинства. Право большинства не должно быть поставлено под сомнение. Одновременно мы видим попытки тем или иным способом реанимировать однополярную унифицированную модель мира, размыть институт международного права и национального суверенитета. Такому однополярному, унифицированному миру не нужны суверенные государства. Ему нужны вассалы. В историческом смысле это отказ от своего лица, от данного Богом природы